Starten har gått i dagens första lopp. Det blev en bra start för favoriten 3 El Mago som invändigt tar 2 Toruk Makto utifrån 6 Love Signs. Där finns mellan nästa 5 Midnight Philip och så är det nummer 4 Sir Diamond. Favoriten nummer 3 El Mago finns i ledningen närmast följd av nummer 6 Law of Science. Vi rail sedan nummer 2 Toruk Makto. Där har vi utvändigt nummer 5 Midnight Philip och så nummer 4 Sir Diamond. 4 Sir Diamond som nu avancerar till tät duon nummer 3 El Mago och nummer 6 Law of Science. Där bakom då 2 Toruk Makto och nummer 5 Midnight Philip. Favoriten nummer 3 El Mago jämsides med nummer 6 Law of Science. Sedan är det 4 Sir Diamond, invändigt sedan 2 Toruk Makto med 5 Midnight Philip på utsidan. Nu har vi dem mitt i den sista kurvan. 3 El Mago, 6 Law of Science och 4 Sir Diamond. Någon längd ner nu till nummer 2 Toruk Makto och 5 Midnight Philip. På väg in på upploppet så är det nu övertag för nummer 6 Law of Signs. 6 Law of Signs leder före 3 El Mago och nummer 4 Sir Diamond. Och nummer 6 Law of Signs har skaffat sig en stor ledning här på upploppet och är på väg mot segern. Nummer 6 Law of Signs.